Det är en ära att få sitta här tillsammans med er den här julaftonen. En ära att få sitta i samma studio som Arne Weise gjorde under många, många år. Och det är faktiskt så att jag skrattar lite inombords åt Stefan Löfven, Håkan Juholt, Göran Persson. Att ni inte fick sitta här någon jul. Det behövs faktiskt en kvinna i en sån här position. Som kvinna så är det lätt att ta på sig för mycket. Och nu tog jag på lite svart eyeliner, men det blev visst för mycket. Idag så ska vi titta på många härliga tv-program. Tillsammans. Tyvärr inte någonting med Bruce Springsteen. Det kan jag sakna. Men vi ska snart titta på Kalle Anka. Det är inte alla i dagens Sverige som får titta på Kalle Anka. Jag tänker på alla mammor, alla kvinnor och alla andra som har hamnat utanför systemet. För det är inte roligt att hamna utanför systemet. Det har jag också gjort. För det är inte roligt att stå där i Nacka Forum utanför systemet en lördag klockan 09:55 och komma på att de öppnar inte förrän klockan 10. Och är livet hårt. Min man Bosse kunde inte vara här ikväll för att han är och besiktigar bilen. För vi ska, jag lovar, baske mig, vi ska baske mig inte få körförbud på den bilen igen. Kanske ni undrar på vad jag sitter och tänker. Men jag bara insuper den här härliga julstudion som vi har pyntat i rött. Rött är nämligen min älsklingsfärg. Och det är inte bara för att det är julens färg. Det är också för mitt parti. Partiet. Socialdemokraternas. Partifärg. Jag hoppas att ni alla har pyntat rött där hemma. Men inte blått. Och inte grönt. Och absolut inte brunt. För brunt, det fanns det i bruna bönor. Och det äter inte vi längre på julen. Det har vi tagit bort. Jag vill verkligen att vi ska ta bort det bruna i Sverige. För i Sverige så ska alla få vara med. Alla ska med. Det är vår paroll. Och därför har jag, lite pedagogiskt måste jag faktiskt få säga att det är, tagit med mig tomtar hemifrån. Här är den vita tomten. Här är den mörka tomten. Och i mitt Sverige så får alla samlas tillsammans. Alla får plats. Alla ska med. Nu tycker jag att det börjar bli dags att tända ljuset. Som många andra har gjort. Och det är klart att vi har ett rött ljus här ikväll. Ska jag bara rätta till veken där. Det gick ju bra. Så. Nu är ljuset tänt. Och man känner röken i hela studion.
Det är nästan så att man blir lite sugen på en gul bländ. Nu är det dags för mig att önska er alla en riktigt, riktigt god jul. Och nu är det dags för alla er där hemma i Sverige att titta på Kalle Anka och hans kompisar.